för att jag har fått den här raden. Jag kan inte vara tyst annars. Kom igen nu! Bestäm dig att skriva nu! Kom igen! Bort nu killa! Emil!
Bås. Den är bra. Vänta, vänta, vänta. Det är fixigt det. Andy, klarar du?
Angie, om du behöver byta byt. Hålla vänster. Matte! Snabbare fötter, Matte. Vad händer, Angelo? Alex och John, ni kan inte båda två sticka, ni lämnar ett tomrum bakom er. Alexes, kom på byte. Noel, du kliver ner den. Behöver du byta? Gå där, vänster. Kolla. Simpa. Vänta ett stund, vänta. Vänta. Noel. Backa till i mitten, Matte. Matte. Alex, kom närmare här. Okej. Nej, Johan, skriva. Kom igen nu. Bra, Lösa, Sigge. Sen, direkt. Kom igen. Bra. På, Sigge. På svinnen. Måste ha tålamod, killar. Alex! Gurra, flytta upp där. Kolla. Alex. Alla ner!
matchen. Dede! Dede! När du kan, kom på byte! Var kvar där så länge! Gustav, börja byta plats med Dede sen. Jag kommer inte vänta. Alex, fortsätt! Orka hem! Orka Gurra, orka! Vill du ha det? Kom eller? Ja Martin! Ja Martin! Här är sin! Ja Martin! Ja Marie, bra Ville! Det kan vara så att Martin vill markera, och det kan vara så att det kommer ut på backen istället. Det är bara Martin. Det är en avtack till här. Nästa gång, grabbar. Planen nu.
Kimpa! Är det sen? Du tappar en grej. Jag är halvväg. Jag tror att du har en sin en belöning. Nu går vi in istället för sista minuten i pilla. Kom igen! Och vill du ha det? Kom igen SFK! Ligg rätt! Ligg mellan Alex! Fri fram! Fortsätt, det är din! Hjälp han nu killar! Tillbaka! Gustav, inte för centralt! Kolla andra! Gå och gå på Alex! Kom! Matte, inte för nära! Bredda, så. Ordentligt nu killar. Nu är det för löst. Kör Gurra. Titta upp. Visa er. Akta rygg. Bra ropat!
Jobba! Felix, kom. Gustav, kom igen! Jag ska hämta paraplyet. Skärm av, Alex. Gustav! Ville? Kom igen, Ville. Det gör ingenting. Ta det lugnt, killar. Ta det lugnt, Alex. Välj en spelare bara. Så ja. Ställ emellan. Kom igen, Matte! Bra, Matte! Det är din. Ta det lugnt. Så ja. Och så tar min position. Kolla, Alex. Det är så där killar. Det är så.
med det. Det är bara 8 kvar, jobba nu! Längre fram. Den studsar konstigt. Ja, vad är det? Ut på den matte! Oh! Nu där. Ja, jag såg inte Noel. Jag trodde matte bara jogga. Jag höll på att bli galen. Kom igen, Ville! Fall bak lite, killar! Kom igen, John! Du är inne! Rinne, håll i den bara. Du kommer inte få någon understöd direkt. Ja, men hämta den, hämta den! Kör Lino! Jobba in Lino!
Akta ryggsäck. Ordentligt, Alex! Det är Martin. Det är mitten. Ordentligt! Lebbe, stå inte och vänta! Fyll på, killa! Samma kant, Så ja, tillbaks. Akta rygg! Nej. Kör, kör killar! Följ med! Vem går in i mitten? Ingen som hjälper till! Nej! Kom igen nu! Kom igen Delano, backhand! Alex, varför skjuter du inte? Du är helt fin! Du var inte offside, det var en spelare bakom dig! 5-6 meter! Spela tills domaren blåser, det var ingen... Men vem var det som kom in sist? William eller Bebe? William. Jag vet inte om jag ska spela på kanten. Låt den gå, Dede, kom och vila lite. Och in i varje närkamp, tveka inte. Alltid rörelse mot bollen, glöm inte bort det. Ville! Upp med blicken! Snabbare spel! Vad står det? Avås! Kör back! Måns! Jag tar en sån där liten! Åh! Rött kort, domaren! Den här killen som jag typ stämtade nu bara... Gustav! Kom och byt! Jag kan komma in på kanten. Den här killen som jag tydligen stämtade eller någonting, det kändes mer som att han stämtade mig. Hjälp han! Mitt! Att det inte blev ett kort på det där. Det blev ett skit. Ja? Rätt sida, Gurra. Rätt sida, kom igen. Gustav, rik på rätt sida om backarna. Du måste möta de där utsparkarna. Du kan inte chansa att gå varje gång. Gå Noel! Akta rygg. Gå ensam. Ja, vi skulle kunna gå. Batteriet är slut, vilket kan som helst. Matchen är slut, vilket kan som helst.
Det var inte mer än jag var värst. Jag till och skjuta i bort så studsar den. På käften! Jag fick göra mål, jag är klar.